programmet presenteras av Bliss, stolt sponsor till svenska skidlandslaget. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Den som skrattar förlorar. Idag har vi fin besök får man säga. Frida Karlsson, längdskidåkningsstjärnskottet. Välkommen. Tackar. Hur känns det att vara med på den här galenskapen? Det känns läskigt. Ja. Vi får alldeles strax se hur det går. Men det här har vi förhoppningar om ska bli jävligt kul. För att vi ska kunna fortsätta med den här dårskapen så får ni gärna skicka in skämt till oss. Det gör ni då förslagsvis till mig så att Frida slipper vara med på mer av det här. Men det gör ni gärna i kommentarsfältet eller direkt till mig. Och glöm inte att tumma upp det här klippet om ni tyckte det var kul. Så kan vi komma tillbaka med liknande grejer. Ni får jättegärna också prenumerera på vår kanal Newplay så vet ni när det kommer nytt av Den som skrattar förlorar. Men nu ska jag sluta tjata. Vad säger du? Ska vi köra? Vi kör. Det gör vi. Det är så att chokladbollarna här är slut, men muffins. Nej, nu bottar jag. Det är himla. Finns även massariner. Vad kallas det när man tappar bifi-anslutningen i Ryssland? Nej. Internet. Ja. Ja, okej, ja. Det är ganska kul. Skämt om ryssar är kul. Ja, håller med. Var bor de flest dumpade singlar i Sverige? Ingen aning. I Skellefteå. Fattar du? Jag fattar ingenting. She left you. She left you. Men den är långsökt som fan. Men ja. Okej. Ja, det är sånt. Jag tycker det är kul. Vad är det vanligaste namnet på transvestiter från London? Ingen aning. Britt. Det tog en sekund. Jag trillade på lätten ner. Ja, det är kul. Det är kul att det är ett kort namn av någon anledning. Jag vet inte varför, det är kul. Var ropade männen med talfel när de blev jagade av en stor bjässe i sjön? Hjälp, vi är gädda. Nej. Jag tycker att det är otroligt. Ja, det var det. Vem i det svenska skidlandslaget är mest seriös? Vet ej. Det är ju han, Kalle Alvarsson. Blir det genast väldigt varmt här nu? Ja. Alvarsson. Ja, fy fan. Okej. Vet du vilken som är kannibalers favorit efterrätt? Ben och Jerry. Den är bra! Den är bra! Så, har du kommit på den själv? Har du kommit på den själv? Ja, det är något som jag har sagt. Okej, hur fångar man lättast en apa? Jag vet inte. Nu, man ställer sig bakom ett träd och så låter man som en banan. Vad? Gud! Ja. Låt som en banan. Det kom ett ljud. Ja, det var bra försök. Ja. Jag stötte på Anja Persson på krogen i helgen. Men av någon anledning så hade vi inte super-G.
Det var nästan lite läbbigt. Lite. Ja. Inga, inga kemier. Nej, inte alls. Nej, okay. Det går helt helvete. Vad heter den största skidtävlingen för hörselskadade? Jag vet inte. Vad sa loppet? Vad taskigt! Det borde vara nästan räknat ut. Men det är kul. Det är skitkul faktiskt. Okej. Vad gör Springsteen när han har huvudvärk? Han tar en sån där Bruce-tablett. Alltså, riktigt tar faktiskt. Den är skitbra! Bruce-tablett, ja. Ja. Ja, det var det. Ja, ja, den går hem. Ja, ja, okej. Vet du varför kungen aldrig gör mål i hockey? Nej. Han kommer aldrig i slottet. Ja, det är jävligt bra, Magnus. Vilket är Afrikas töntigaste djur? Den där elefanten. Nej. Jo då. Nej, nej, nej. Vad tycker du om nivån, Frida? Den är låg. Ja. Den är låg. Det är som pappa hade dragit de här rakt av, liksom. Sitter man där bara. Ja. Ja. Vi krigar på. Vilken sångare var helt tokig i stark mat? Vet inte, men jag får för mig att den kommer bli bra, ja. Freddie Mercury. Ja, det är kul alltså. Det är jävligt roligt. Mercury. Ja, det är kul. Den är bra. Det ska du ha. Ja. Okej, nu är det lite varning här för lite... Nu kan det bli lite barnförbjudet. Okej. Så håll i hatten. Jag håller. Ja. Vad är det för likhet på en boxare och en bög? Båda får smörj i ringen. Nej! Jag tycker det är helt otroligt. Det var allt för den här gången. Vi tackar Frida Karlsson för att du var med. Tack själv. Hur var det, tyckte du? Det var svårt, ja, men roligt. Svårt. Ja, men du gjorde en jävla hjälteinsats, måste jag säga. Det var lite kul ändå. Ja. Ja, vi får se om hon vågar sig tillbaka någon annan gång. Det är väl högst tveksamt. Men glöm inte att prenumerera på kanalen eller ge oss en tumme upp om ni tyckte att det här var roligt, så kan vi komma tillbaka med lite liknande grejer framöver. Skicka gärna in skämt och så ska vi fortsätta med den här dårskapen. Det gör ni förslag till mig då, så slipper Frida mer av det här. Ska vi tacka för den här gången? Tackar. Tack så mycket. Hej. Bliss, stolt sponsor till svenska skidlandslaget.